allihopa! Alice här. Idag tänkte jag visa er lite tips på hur man kan träna styrketräning med lite redskap från Fritidsbanken. Och det här är ett jättebra tips om man inte vill gå till ett gym. För det här kan man göra helt och hållet hemifrån. Så det första tipset, det är att använda sig av såna här hantlar. Och de här finns ju i massa olika tyngder och former och allt möjligt. Men just här har vi 3 kilos, 2 stycken likadana. Och med de här kan man göra jättebra överkroppsträning. Man kan ha båda två så här längs med axlarna. Och så kan man pressa dem rätt upp i luften och tillbaka. Eller så kan man ha dem längs med kroppen och lyfta dem längs med kroppen istället. Så här. Om man istället bara har en hantel så kan man göra en jättebra övning när man tar den med båda händerna. Så här framför sig. Sen står man bredbent. Och så går man ner i ett knäböj. Sen går man upp. Och pressar hanteln rätt upp ovanför huvudet. Så det här är en superbra övning som tränar hela kroppen. Okej, och som ni ser så står jag på en yogamatta just nu. Och även den här kan man låna här på Fritidsbanken. Och den här är superbra att ha hemma och göra massa olika övningar bara med ens egen kroppsvikt på. Så om vi sätter oss ner så kan man göra lite olika magövningar. Så först så kan man göra helt vanliga sit-ups. Och då är det viktigt att man tänker på att ta hela foten i mattan. Så ligger man ner. Man kan ha händerna bakom huvudet. Och sen så lyfter man överkroppen. Och så går man ner. Så det är en jättebra magövning. Vi kan även träna ryggen väldigt effektivt på den här mattan. Då lägger man sig istället på mage. Så har man händerna längst med hakan kan man säga. Så kollar man ner i mattan och sen så lyfter man hela överkroppen rätt upp. Så det är 2 superbra övningar som man kan göra på en yogamatta. Okej, så nästa sak man kan låna här på Fritidsbanken är en sån här balansplatta. Och de här finns i olika former och olika storlekar. Och med fördel så kan man ha den på yogamattan för att få lite mer stabilitet till en början. Så då ställer man sig på den här. Och så kan man hålla i någonting, typ en hylla eller en kompis eller vad som helst för att få lite bättre balans. Och det här är en superbra övning som tränar balansen förstås, men också massa olika små muskler i fötterna. Så det är en superbra övning, och tycker man att det skulle vara jättelätt så kan man träna på att stå utan att hålla i något, och sen kan man även stå på ett ben.